Här sitter vi med förra årets sjunde placerare i finalen som nu är tillbaka i Melodifestivalen för andra året i rad med låten Mer av dig. Välkommen till oss. Men tack så mycket. Tack. Hur var upplevelsen förra året med Som du vill? Nej, men det var väldigt kul att få vara med i Melo, och det är en väldigt stor grej liksom, att få göra. Liksom. Ja, jag saknade det lite, så då kände jag att varför inte vara med igen? Och då skickade in en väldigt bra låt som jag är väldigt nöjd med. Eller jag skickade in några låtar. Men så blev det den som jag är mest nöjd med. Och ja, nu står jag här igen. Ja, och förra året så var du ju med i 3 program av 6. Mm. Vill du göra samma resa i år igen, eller är det direkt till final som du siktar på? Alltså jag har inget speciellt mål, så utan jag är liksom, jag är med bara för att det liksom är så kul. Och att jag liksom, det här är det största jag har gjort liksom. Att få vara med i Melodifestivalen. Så att jag är liksom, jag har inget speciellt mål att jag måste ta mig vidare, utan jag vill liksom bara ha kul, och liksom, det känns bara som en ära att få vara med liksom. Men det är klart att det hade varit kul att gå vidare på något sätt. Mm. Men är du en tävlingsmänniska av dig egentligen? Ja, men det skulle jag ändå säga. Jag är en tävlingsmänniska av mig. Men det här är så stor tävling liksom, så det är liksom, man måste ändå ta den på allvar. Mm. Men du var ju med i den största tävlingen förra året, finalen. Mm. Och då fick du ju en 12 av den tjeckiska juryn. Ja. Hade du väntat till det? Nej, det hade jag absolut inte väntat mig. Så jag blev väldigt förvånad. Men också väldigt glad. Ja, verkligen. De ansåg ju att du skulle vinna hela tävlingen då. Ju. Det är väldigt stort. Ja. Men sen dess så har det ju varit sommarturné för dig. Och så, vad mer har hänt sen förra året du var med i Melodifestivalen? Nej, men väldigt mycket. Jag balanserar ju också det här artistgrejen samtidigt som skolan. Så jag har gått i skolan väldigt mycket också. Men sen så har jag ju sjungit för kungen på nationaldagen. Vilket var väldigt stort. Vad har jag gjort mer? Väldigt mycket. Jag kan nog inte ravla upp allt. Men jag har varit med om en hel del som jag inte skulle varit med om jag inte var med. Ja, det verkar som du har väldigt mycket för dig. Ja. Och så. Men hur hinner du med allt nu när du har skolan samtidigt? Nej, men jag tror man måste bara hitta den perfekta balansen liksom. Och sen så mina lärare har också ganska bra förståelse. Och sen så är jag liksom, när jag är iväg liksom, så är inte jag iväg på semester, utan jag är liksom iväg och jobbar. Så att man måste ändå hitta den perfekta balansen och kunna plugga och göra det här samtidigt. För det är liksom, jag vill ändå kunna hålla uppe båda sakerna. Men nu när du ställer upp i år igen med Mer av dig, vad är det för typ av låt? Nej, men den är precis som förra året, alltså den är väldigt upptempo och väldigt så här, sprida glädje och vill att folk ska dansa med liksom. Jag skulle säga att den är ännu mer maxad än förra året liksom. Och den är verkligen snäppet högre, om man säger så. Nej, men Som du vill 2.0 typ, fast lite annorlunda och lite bättre skulle jag ändå säga. Ja. Och sen kommer det bli ett väldigt coolt nummer också och se på. Så att, det hoppas jag att ni taggar det på. Men vad kan vi då förvänta oss på scen? Kommer det också bli 2.0 av förra årets scenshow? Ja, det kommer det bli. Det kommer bli ännu mer dans, ännu mer dansare, ännu fetare ljus och nej, men allting kommer bli bättre helt enkelt. Så att, det kommer bli riktigt Du har ju med 2 låtskrivare som har vunnit Eurovision i din låt. Hur har det varit att samarbeta med dem, och hur kom låten till dig? Det var faktiskt så att jag var med på ett så här writing camp i somras. Så skrevs det massa mellolåtar och sånt. Skrevs den här låten till mig, och sen så skickade vi in den, och så blev det bara den liksom. Det var väldigt kul att få jobba med. Så det är väldigt kul att få jobba med så duktiga liksom, låtskrivare. Man kanske själv, jag vill ju själv liksom lära mig att skriva lite egna låtar också. Men jag är inte jättebra på det än. Men när man ändå har suttit med och liksom fått se proffsen jobba, så har man ändå börjat få lite förståelse hur man ska göra. Nu ska du tävla i Linköping. Och arenan ser du ju nästan till varje dag. Hur kommer det vara att tävla på hemmaplan? Nej, men det kommer bli stort och väldigt speciellt det blir det ju. Alltså det blir väldigt liksom privat och så, eftersom jag har bott där hela mitt liv. Det kommer nog bli kul. Man blir lite extra nervös för att det är på hemmaplan. Men ja, jag tror mest att det kommer bli kul, och jag hoppas att jag får mycket stöd av Linköpingsborna. Så. Ja, är det några speciella som kommer vara i publiken på lördag? Men hela min familj kommer ju såklart, och mycket släkt och vänner och så. Och sen så känner man ju ändå ganska många som bor här. Så att
jag hoppas att det får bra stöd. Och man blir lite extra glad när man ändå känner några som är där och kollar och supportar den. Då blir man ju, får man ju lite extra energi att använda på scenen. Har du något tips till någon som vill besöka Linköping om vad man ska hitta på här? Tips? Alltså... Bra fråga. Nej, men grejen är den att Linköping är bara en ganska mysig stad. Jag vet inte riktigt vad man ska göra om man kommer hit. Utan det är liksom... Det finns en hel del, men det händer inte jätte... Jag vet inte hur jag ska förklara det. Det är bara en ganska mysig stad liksom att hänga i. Och jag bor ju lite utanför Linköping, så jag har inte jättebra koll liksom hur det är inne i stan just nu. Men vad kan man göra här? Det brukar vara väldigt mycket, vet du, så här festivaler och konserter på sommaren. Så det är ju någonting man vill gå på. Perfekt. De senaste tre gångerna det har varit en deltävling i Linköping så har ju vinnaren kommit från den deltävlingen. Mm. Blir det du den här gången? Det vet jag inte, det kan jag inte svara på. Jag har ingen aning vem som kommer vinna. Men alltså, grejen är den att det är väldigt starka konkurrenter. Så att jag har ingen aning hur det kommer gå. Men jag kommer bara göra samma grej som förra året och liksom köra mitt egna race och bara ha kul och njuta av den tiden man får liksom vara med i det här. Och bara gå ut där och liksom köra min egna grej, så får vi se hur det går. Men det är lite svårt att säga just nu hur det kommer gå. Men om du skulle gå till final, vilken av de andra akterna tar du med dig? Alltså från den här deltagaren? Ja, precis. Det är också lite svårt att säga nu just nu, för jag har inte hört alla låtar. Jag har bara hört några. Men jag... Svårt att säga faktiskt. Det är jättesvårt. Men det tycker jag faktiskt att ni får vara med och bestämma om. Jag hoppas bara att jag... Ja, vi får se hur det går. Alltså, jag har ingen aning. Jag ska bara göra mitt bästa och bjuda er på en show. Ja, men perfekt. Det ser vi fram emot. Ja. Vi skulle vilja avsluta med tre snabba frågor. Kan du beskriva din låt med en filmtitel? Filmtitel? Den var svår. Eller en filmgenre kanske. Filmgenre? Ja, men typ så här. Jag kan inte säga någon så här Disney-film, för det kommer inte. Men jättesvår fråga ju. Vi passar på den så länge. Ja, det tycker jag. Får den lite enklare då. Ja. Loreen och Euphoria eller Moms och Heroes? Loreen, Euphoria tror jag. Och vilken artist skulle du vilja samarbeta med? Benjamin Ingrosso. Ja. Och då slutligen, skulle vi kunna få en hälsning till Melodifestivalklubben? Ja. Hej hej Melodifestivalklubben. Glöm inte att kolla på lördag. Och om ni gillar min låt får ni gärna lägga en röst på mig. Då skulle jag bli glad. Vi ses på lördag.